När det blev känt förra året att reglerna för skuldsanering snart skulle bli mer förmånliga så var det många som höll ut och väntade in i det sista med att ansöka hos Kronofogden. När sen de nya reglerna trädde i kraft i november sköt ansökningarna i höjden. Och så har det fortsatt. Kronofogden får nu stadigt in dubbelt så många ansökningar som tidigare. Det här visar en sammanställning av Dagens Nyheter. Skuldsanering innebär att man slipper betala hela eller delar av sin skuld. Man får leva på existensminimum medan man betalar av det man kan. och Efter fem års sanering avskrivs de skulder man har kvar. De nya reglerna ger den skuldsatte två betalningsfria månader varje år och små skulder klumpas ihop till en gemensam summa.